Jag heter Johan Falk, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är tredje och kanske sista videon som handlar om Doctopus och G-Class Folders. Verktyg för att dela, kopiera och dela filer och mappar med elever. Så man slipper göra allting sånt för hand. I den här videon så ska vi se hur man kan skicka mail till elever och ha anpassade mail för varje elev. För att göra det använder vi Doctopus, det andra av de två skripten vi har kollat på. Det var det skriptet som vi hade för att kopiera upp och dela ut filer eller mappar till elever. Här är min jättekorta elevlista. Jag har två elever. De är en lärare och en IT-pedagog här i Sollentuna. Jag har använt Doctopus för att kopiera upp filer till dem. Och det finns länkar här till filerna. Vi skulle kunna gå in och titta på dem närmare om vi vill. Och under Doctopus menyn så finns det ett val som heter Send personalized emails to students. Då kan vi klicka på den så får vi se vad som händer. Då får vi upp en ruta där vi kan skriva ett mail och skicka till eleverna. Då går det ett mail till varje elev. Vi ska se om den här vaknar någon gång då. Här. Och vi kan anpassa innehållet i det. Vi kan använda alla de rubriker som finns i översta raden, till exempel student name här, kan vi använda som en variabel eller någonting utbytbart i mejlet. Så vi skulle kunna skriva här, hej, och sen tar vi den här, kopierar den, kringla C eller Ctrl C om du har Windows, Ctrl V. Hej elev, hej Mårten Bergström. Här är en länk till filen jag kopierat upp. Till exempel. Och så kan vi ta här då, scrolla ner en bit, link. Den tar vi, kopiera, klistra in på det här viset. Skulle vi kunna skicka ut. Mailmottagare har vi, plockar vi också här från listan. Student email är det som används. Så, jag stänger ner. Jag tar inte och skickar. Ja, du, jag undrar om man skickar faktiskt länk här eller om det bara är... bara själva texten här, det vet jag inte. Det får du testa själv och se om det funkar. Man kan också lägga på egna grejer här. Så här. Resultat på diagnosen. Resultat på diagnosen. Och träna framför allt på. Och så kan vi skriva här. Sådär. Helt okej och jättebra kanske har gått. Och sen så träna framför allt på. Bråkräkning brukar det vara. Till exempel, jättebra att träna framförallt på inget särskilt, men kanske negativa tal och potenser. Jag vet inte. Så kan man göra så, feedback till varje elev om man vill det. Gå in i Doctopus, send personalized emails to students. Och välja här, så skulle vi kunna skriva då. Så här gick det på diagnosen. Kan vi scrolla ner resultat på diagnosen. Dyker upp här då. Så kan vi, oops. Nu missar jag dollartecknet där. Så, kopiera. Klistra in. Vad du behöver träna på. Så här. Ta det där. Så kan man skicka ut sådana mejl till eleverna. Det är ganska fiffigt när man har haft prov eller någonting annat. Där många elever förväntar sig feedback. Så kan man då använda sitt eget kalkylblad där man skrivit upp saker, vad man tycker att elever måste träna på, vad det gått bra på, vad det gått dåligt på. Sådär. Så kan man skicka det till alla på en gång. Så, det är typ det. Jag hoppas att du tyckte att det var lite användbart och så ses vi i en annan video en annan gång. Jag kan säga ett par ord om andra saker som går att göra med Doctopus. Jag vet inte jättemycket om det här, men det finns någonting som heter Goobrick. Som är ett sätt att använda rubrics, alltså en form av bedömningsmatriser som man kan kombinera med Doctopus. Om du tycker att det verkar intressant så kan du söka på YouTube eller så om Goobrick så får du se hur det fungerar. Det var det. Så ses vi någon annan gång. Ha det bra. Hej då.